Filmerna inleds med en karta och de nummer som finns i kartan motsvaras av de flygningar som sen sker i filmen. Vi lyfter från Göhalvön och ser ut över Ronnebyfjärden. Och så flyger vi längs den västra stranden av Göhalvön och ser en blandad skog med väldigt olika färger så här i april månad, slutet av april. De träd som inte alls har några löv, det är ekar. Men man ser en del ekar som har något konstigt liksom grönt nära stammen. Det är faktiskt jättestora murgrönor som växer i det här området. Sen ser vi då tall och gran som är de här mera sammanhängande mörkgröna färgen. Nu kommer vi upp till Nötanabben som är ett järnåldersgravfält. Det grävdes ut efter att det hade blivit tallskogen hade stormfällts och det blev man måste rädda en del av de gravarna. Sen ser vi nu framför oss en kolera-gravplats från mitten av 1800-talet. Man la sådana platser på sådana här lite ödsliga områden. Nu är vi tillbaka över den här skogen på Göhalvön. Göhalvön, större delen är naturreservat och här ser vi den här gråa ekskogen innan löven har slagit ut. Det är alltså Blekinges största ekskog faktiskt som finns här på Göhalvön. Och den här ekskogen den var länge en betesmark med halvöppen karaktär. Sen kom den att växa igen en hel del. Men nu har man med hjälp av Life EU-medel restaurerat den och glesat ut den. Och här kommer att finnas betydligt flera betesdjur. Och det blir då en skog som är så som den kanske var från 15, 16, 17, 1800-talet. På den tid då Johan Puke förvärvade det här området och grundade godset Göholm som ligger utanför naturreservatet. Nu flyger vi vidare och återigen ser vi en halvö ut här i havet och det är Gökalv. Och i viken här som ligger hitom Gökalv ser vi nu några små stenpirar. Det är rester av ett skyddat fiskeläge som har legat här en gång i tiden. Nu vänder vi drönaren in mot land och passerar strax över ett alkärr. Man ser hur väldigt tuvigt område. Och sen när det blir lite torrare då kommer vi upp och ser björk, ek och en och tall. Och innan vi landar så passerar vi den berömda göeken som är en av Blekinges grövsta ekar.